På tal om att vara tyst. Jag har ju en dotter som snart fyller 2. Ja. Vet du vad hon gjorde idag? Nej. A Quiet Place, Day One är regisserad av Michael Zanorski. Och i huvudrollen ser vi Lupita Nyong'o. Vi följer Sam som hamnar mitt i en utomjordisk invasion med varelserna som har alldeles utmärkt hörsel. Innan vi skulle kolla på filmen så kollade jag lite grann på vår förra recension på Quiet Place 2. Ja. Jag var tvungen att kolla vad vi tyckte om den. För det var rätt länge sedan, det är 3 år sedan faktiskt. Vi gillade den båda två väldigt mycket. Och vi gillade den första väldigt mycket. Och det här är då tredje, det är trilogi här. Så frågan är, om vi gillar den här, då blir det ju en väldigt bra trilogi det här. Jag har ju goda minnen av att jag tyckte om de första filmerna. Men jag har inga minnen av dem. Nej. Jag har en svag minnesbild av Cillian Murphy som springer. Och att vi tyckte om den unga skådespelaren som också är döv på riktigt. Det finns vissa scener jag minns från första filmen. Men annars så minns jag inte speciellt mycket. Så att kalla det en bra trilogi, ja. Men minnesvärd vet jag inte. Även om det inte är minnesvärt så är frågan liksom, det är ju fortfarande en upplevelse. Så varje gång man sitter och tittar på de här filmerna så är alla skittysta i salongen. När vi såg den här nu så var det ju en äldre herre som nös. Riktigt såhär farsa-nys. Och då var det såhär, var tyst! Så på upplevelsefronten så är det top notch skulle jag säga. I och med att de förra filmerna inte var så jätteminnesvärda för mig så tänkte jag när den här filmen kom att okej. Det blir väl en till film. Den här utspelar ju sig första dagen när de här utomjordingarna attackerar. Och det är en helt ny cast. Var inte måttligt intresserad. När det kommer liksom en tredje film och det är rätt länge sedan den förra kom ut så tänker man så här, är det här bara en cash grab? De slänger in någon annan som inte, alltså, som ska regissera den här filmen. Då tänkte ju inte jag på vem regissören var. Nej. En gång i tiden så regisserade vi en film som heter Pig. Recenserade gjorde vi. För en gång i tiden så recenserade vi en film som heter Pig. Ja. Med Nicolas Cage i huvudrollen. Ja. Och den var fan skitbra. Ja. Ja, det är samma regissör. Michael Zanorski som regissören heter. Jag minns att när vi recenserade Pig så sa jag, den där regissören kommer jag hålla koll på. Sen har jag inte hållit koll. Och så dyker det här upp och då är det så här, gud vad intressant. Men samtidigt kände jag så här, får han verkligen göra vad han vill? Ja, alltså att få kreativ frihet. Det här är ju John Krasinskis franchise. Han liksom regisserar den första, regisserar den andra, var med och skrev både 1 och 2 och nu gör han inte det längre. Och jag menar, han står ju fortfarande med som producent. Jag menar, han har ju antagligen ett koll på det här och vill veta liksom var det tar vägen. Men det känns ändå som att Michael Zanorski har haft en del frihet här. Som alla filmer som någonsin har gjorts så utspelar sig den här också i New York. Ja, men spelades in i London. Jag brukar störa mig på det här så här, why New York? Varför ska ni alltid till New York? Här fyller en funktion. Ja, huvudkaraktären Sam här spelas av Lupita Nyong'o. Hon är så jävla bra. Otroligt uttrycksfullt sätt att skådespela på. Jag menar, och det behövs ju sådana här filmer när det inte är några röster i princip. Det är ju en stumfilm. Ja, du vet, bara en sån sak som när handen läggs över hennes mun. Man ser så mycket i hennes ögon. För er som har sett filmen Us av Jordan Peele kanske förstår vad jag menar. Hon är alltid bra. Det är alltid bra. Det är flera andra välkända ansikten här. Ganska små roller, men alla är bra. Ja, absolut. Som med alla de här filmerna. Ja. Det finns ju ingen man kan klaga på. Nej. Det här är en väldigt liten historia. Förutom att det är liksom att jorden går under så handlar det inte om det. Den har tillfällen den här filmen som är otroligt vackra. Ja, verkligen. Som så berörde mig. Jag blev så här, oj. Det finns en scen i början på den här filmen, jag kommer inte säga vilken scen det är. Nej. Men det är en scen som, det handlar inte om skräcken eller liksom action eller så, utan det är bara en fin jävla scen. Och det här soundtracket i den här filmen är otroligt vacker. Det påminner om Amelie från Montmartre soundtracket typ. Jättefint. Eller Up. Jaha. Ja, Pixar. När det gäller just skräcken så skiljer den sig väldigt mycket från 1 och 2. De två är ju faktiskt jävligt jobbiga att se. Det är väldigt så psykiskt påfrestande för tittare. I det här fallet så blir det inte på samma sätt riktigt. Men jag är glad över vad det blev. Göra samma sak igen, ja, då blir det ju typ en cash grab. Men här har då regissören fått kreativ frihet, slänger in otroligt vackra scener blandat med det här med skräcken och att de är jagade och ditten och datt. Jag gillar det här. Och sen så en rolig grej, det är att första filmen, den utspelar sig
på bondgård, väldigt ute på vischan. Liksom. Andra filmen, då är det liksom förorter som du spelar i. Det här är inne i stan, så det har liksom flyttat sig inåt under alla 3 filmerna. En skådespelare Nuna dök upp när vi tittade och jag bara satt och, vart är du ifrån människa? Jag känner igen dig så mycket. Joseph Quinn spelar Eric här och han är ju Eddie i Stranger Things. Lämnade ett väldigt stort avtryck på skräckvärlden med den rollen. Han är ju helt olik sig, eller helt olik den karaktären. Ja, verkligen. I den här. Alltså jag kände ju inte igen honom. Nej. Jag bara sa, okej, den där snubben har jag sett någon gång. Han är ju vuxen nu. Men för att avsluta, jag tyckte han var en väldigt trevlig bioupplevelse. Man ska se den här filmen på bio. Det ska vara tyst. Inget prassel. Inga nysningar. Inget tappa en burk på golvet som jag gjorde. Jag är lite kluven faktiskt till bio eller streaming hemma. För att som sagt, de här filmerna är inte jätteminnesvärda. Nej. Men den är 1,5 timme, så det lägger inte ner hur mycket tid som helst. Det är fortfarande en väldigt bra film. Men kanske inte hoppa ur solstolen och spring på bio. Jag säger, du skulle kunna vänta. Men gillar du den här franchisen så kan du absolut gå och titta. Och på tal om aliens, så faktiskt den här filmen påminner en hel del om Alien-franchisen. Så därför blir jag sugen på att se Alien Romulus som kommer ut senare i år. En annan serie som jag kan tipsa dig och dem om, det är ju Three Body Problem som går på Netflix. Där är också aliens. Men innan ni kollar på Roms film... Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Vill du ta den där igen?